Emil Solmsson, 3-2 hemma mot Sundsvall. En ny straff, samma hörne. Var det tanken från början? Nej, jag tänkte vänta ut han lite och sen se vad han gjorde. Och han går rätt tidigt åt det andra hållet och då var det bara att lägga in den. Hur upplevde du matchen från sidan? Kändes det fram och tillbaka hela tiden? Ja, nej, jag tycker vi har så mycket omställning vi har emot oss här. Vi har haft på hemmaplan på totalt på hela säsongen. Vi är överallt och ingenstans tycker jag. Så att det var bra käftsmäll och bra veckaklocka helt enkelt inför slutspurten här. För vi är absolut inte tillräckligt bra idag, men vi lyckas vinna ändå. Och det är bra, men man vill göra mer av prestationen. Vad pratar ni om i paus? Nej, att vi skulle fortsätta trumma på och våga vara ännu mer offensiva och aggressiva och så. Och sen måste vi vara noggrannare i vårt passningsspel helt enkelt. Men det är 3 poäng in på kontot? Exakt, och det kvittar lite hur det ser ut. I sådana här matcher kanske de andra toppkonkurrenterna kollar på matchen och när det står 2-2 i 85 eller 80 när det står 2-2 så kan de känna att nu tappar de poäng. Så tappar vi inte poäng. Och det är lite jobbigt för dem mentalt, så det är kanske bättre så. Vi leder Allsvenskan igen. Precis, där vi ska vara. Grattis. Tack.